Plus. Plus att det finns skelett som... Jag har äntligen tagit mig hit till änden av en strand i Acutino. Och jag har gått längs i stort sett hela stranden från de här ruinerna där borta. Det är inga ruiner, det är ett kulturcenter som aldrig blir färdigbyggt. Och kom på att gå barfota, det var ingen bra idé. Så nu är det jättevarmt om fötterna. Vad ska jag göra? Jag ska gå tillbaka snart, tänkte jag. Det finns inte så mycket annat att göra. Så. Jag förstår. Det är gott. Jag tycker det är gott. Jag tycker det är bära. Jag har många olika saker. Det är pappa. Nej, inte det. Nej. Vad hände så då? Det var ramka za карточка ты, понеже има отзад. Аллея. Аллея. Разбрах. Разбрах. Както казват на шведски, най-накрая падна стотинката в автомата. Марио. Hur känns det? Ska vi krocka eller köra runt allihopa? Ska vi krocka med Bojan? Jag ser om man tycker att det var roligt.